Tjenare! Välkomna till Gräsklipparmannens verkstad. Idag är det inte fredag, idag är det måndag. Men jag tänkte det att det är så pass intressant jobb och få ut en video på. För det är många som har detta problemet. Vi har fått in en Husqvarna. En 11 Biotip Rider. Jag vet inte vad den är, 15 år gammal eller någonting. Men de här motorerna, 10,5 meters IC är ju med plastkåpar runt. De är jättevanliga. Vi har problem med den. Den startar inte överhuvudtaget. Ingen tändning, ingenting. Men jag tänkte jag ska visa hur man söker på detta nu, varför inte startar. Så vi börjar ju givetvis, med att kolla gnistan. Så bort med tändstiftet. Eller tändhatten. Nu har jag en speciell mätare här som säkert inte ni har hemma. Men om du filmar i fönstret här. Så ska vi se här. Jättefin gnista. Då är det ju inte det felet i alla fall. Men ni har ju inte den. Men om ni plockar bort tändstiftet så har ni det där. Och då får ni göra så här istället. Då får ni lägga den på jord någonstans. Och kolla. Filma. Då utesluter vi det. Då är det inte tändningar. Utan då är det något bensinrelaterat. Förgasaren eller något annat. Och nästa gång så kanske vi lägger ut en video på hur vi byter. Om vi inte gnistar, vad vi gör då. Så då får ni försöka leta upp den videon hos oss där. Så den ska vi lägga ut ganska snart. Men vi fortsätter att filsöka. Alex nu kommer runt här. Då får vi kolla om det kommer bränsle först och främst. Kommer ingenting, men jag ser att det kommer där. Men det kommer inte ut där. Det kommer inte inte förgasaren. Så då misstänker jag nästan att det är bränslepumpen. Inte jättevanligt. Vi kanske byter 10 sådana per år. 20 kanske max. Men för att det ska vara större. Filter ska fyllas ungefär hit eller någonting innan det kan börja gå till förgasaren. Så ja, då har vi hämtat ny pump. Jag tror att det kan vara detta felet. 49 19 22 heter den. Då gör vi så här. De här klämmorna här kan vara bra att ha en tång. Plattång eller kombinationstång som jag alltid använder. Så går det mycket, mycket lättare att lossa det. Då kan det bara lossa så här lätt och så fungerar jättebra så här. Pang! Lossa så här. Så. Och då kan jag sitta då i helvete. Ja, men det var ganska okej. Ja, då får man bara svära lite och bara ta i ett helvete. Så tänk på hur det sitter allting här nu. Så lite blanda de här sen då. För jag menar, en går till förgasaren. Här pumpar ju bränslet ut. Här kommer ju bränslet in. Och här är ju pumpen till vevsvarsventilationen. Så det gäller ju att det här sitter rätt då. Så. 380. Har ni inte den så får ni chansa med 10 om den tar. Annars får ni ta någon skiftnyckel eller någonting. 00 eller någonting sånt där. De sitter inte så hårt. Tänk på nu att det är 2 stycken olika bultar här. Det är en lång i nederkanten. Och så är det en kort i överkanten. Sätter ni den långa här nu så kommer ni köra rätt in i svänghjulet. Och det blir inte bra. Utan den långa ner, den korta uppe. Viktigt. Då sätter vi dit den nya pumpen. På högersidan, de 2 ut. Insidan eller vänstersidan, den. Långa bulten ner. Korta bulten där uppe.
Min tjej, hon sa det att min sambo, hon sa det att jag kollar på dina videogrejer, hon tycker de var jättebra och allting. Men du säger så gör man men jag kan inte hjälpa det. Ja, det är mina tics. Så ni får bara stå ut med det, men jag ska försöka att säga så ska jag ha det i baktanken. Okej. Så nu sätter vi dit slangarna igen. Väl. Nu tar det igen. Sätter vi dit denna slangen här. Så. Tången. Väldigt bra de här klämmorna. Ser du då? Bara klämmer man upp så. Kanonbra. Sätter vi den så. Sätter vi den sista där. Jag hade ju kunnat göra annat test. Jag hade ju kunnat ta breaking eller startgas eller någonting och kollat om den gick igång där. Men det tror jag den hade gjort, för att det som gör mig misstänksam att det är pumpen. Det är bränslet som bara gick upp hit. Det ska gå upp dit. Annars kan det inte suga i sig bränsle. Så jag tror inte att det är något fel på gasen. Jag tror att det är fel på pumpen. Så nu ska jag bara plocka in lite verktyg och så ska vi försöka viva igång den. Så nu har vi rensat bort alla verktyg och grejer. För försök inte ha massa verktyg när ni kör igång. Det kan fastna i svänghjulet eller det kan hända massa grejer. Så ha rent och snyggt. Alex, du kommer förbi. Vi ser ju att filtret är ju helt tomt. Då provar vi att starta. Händer ingenting. Det här är en grej också som jag kan få in. Jag har faktiskt fått in mängder med maskiner. De får igång dem. På grund av att det är manuell växellåda. Och då har du det här klicket. Du måste höra det klicket. Om du tittar ner här. Så sitter en brytare där. En mikrobrytare där. Så när den går emot där. Då går det starta. Så den kan lätt glida ner där. Så testa först för guds skull och så bara klappa till den där. Nu sa jag i helvete. Nu tittar vi i filtret så ser vi om vi har rätt. Nu fyller den upp det. Börjar starta. Ja, det var pumpen. Svårare än så var det inte. Så kolla gnista först. Om du har gnista och den fortfarande inte startar. Spruta in startgas i luftfiltret. Eller breaklin eller någonting med gas. Och kolla om den tänder till. Då är det förmodligen pumpen. Tänder inte till. Då är det någonting annat. Men nu i detta fallet så var det bränslepumpen. Ganska vanligt fel. Även på de nyare maskinerna. Så vi återkommer snart med video med om det inte är gnista. Det gick ju ganska snabbt. Jag trodde den här videon skulle bli lång. Men det blir en bra kort måndagsvideo. Så ses vi på fredag med en ytterligare rolig video. Ha det gott!